Jag sitter här på PGA med en av spelarna som varit med i helgen i finalen här i landskapskampen. Vem har vi här? Edge Eriksson, kommer från Glasrikets golfklubb i Småland. Ja, varit här och tävlat. Då har det varit Småland, Skåne och Värmland i lite landskapsmatcher. Ja, och ni har spelat match hela helgen? Ja, foursome, bestball och single. Ja, hur var det att spela på PGA? Ja, tuff bana, mycket vind. Har varit egentligen alla väder, sol, regn, hagel. Så utmanande. Ja. Hur gick det då? Gick det bra för laget och för dig själv? Ja, helt okej. Jämna matcher. Jag spelade 18 hål, alla matcher. Så det har varit kul. Ja, härligt. Hur ser det ut nu med säsongen? Har ni kommit igång uppe i Småland? Greenerna öppnar om en vecka. Annars så, ja, ingen snö nu. Nej, men det är skönt ju. Ja, stort tack för den i helgen och lycka till med säsongen. Tack så mycket. Ja, jag heter Hugo Eriksson och jag kommer från Värmland. Ja, hur har du varit här den i helgen? Jag tycker det har varit roligt. Jag spelar okej ändå, men... Ja, hur var det att spela match mot Småland och Skåne? Ja, men det var roligt. Nytt koncept och funkar bra. Härligt. Har ni spelat någon golf innan ni kom hit eller det var första på gräs? Ja, det var första gången jag spelade på gräs i år. Ja. Och det var skönt att komma ner till solsken och blåst istället för snö hemma. Okej, okay. Ja, det är bra. Hur ser säsongen ut nu för din del? Jag ska hem och träna och jag hoppas banan öppnar till påsklovet. Och så ska jag till Irland i slutet av april nu. Aha, härligt, härligt. Är du nöjd med insatsen för lagets del? Tycker jag har spelat okej, jag kunde spela bättre. Och vad var du spela på PGA då? Var det kul? Det var roligt. En ny sak, speciellt att spela på linksbana. Ja, härligt. Ja, stort lycka till med säsongen och tack för den i helgen. Ja, tack så mycket. För ett år sedan, nästan på pricken, så ringde jag och Stefan varandra och sa att det här med poängjakten för golftjej, vilken kul grej. Ulrika Josell sa att ni gör något liknande för hela Sverige, eller för hela Skåne. Det vill vi hänga på, sa vi och Emma. Och så lyfte vi det och du pratade med Småland och Småland sa att ja, vi vill också vara med. Den stora grejen var egentligen det Johnny berättade igår. Att vi vill att ni ska spela så mycket golf som möjligt. Alltså, ju mer ni spelar, ju lägre blir det handikapp. I alla fall, och mer rättvisa blir det. Det är oerhört viktigt. Alltså om man ska fastna i den här sporten så måste man spela mycket. Vi ska inte hålla på med ranchövningar. Det ska ni göra också. Men det är inte det ni ska bli ranchgolfare. Ni ska bli golfspelare. Det är det vi vill. Ni ska ha kul att spela golf. Och ni ska ha ett handicap som är rättvist. Och alla säger att ja, det blir ju inte rättvist med att spela så ofta som man gör. För då kanske blir lite för lågt eller lite för högt. Om det hade varit fel på handikappen, om ni som har spelat mest överhuvudtaget i Sverige, i de här tre landskapen, då hade ju ett landskap vunnit med 24-0. Eller hur? Hade Värmland haft skyhöga handikapp för högt alltså, då hade vi vunnit med 24-0 och åkt hem med det här nu. Det hade vi tyckt var skitkul. Men då hade ju inte handikappet funkat och då hade det fortfarande varit ett problem. Så är det inte. Det är superjämnt. Ni hörde igår hur jämnt det var. Det var en poängsskillnad efter första rundan mellan lagen, va? Efter andra rundan var det inte mycket mer skillnad. Och idag har det varit svängt hela tiden. Ja, nu leder vi, ja, nu leder vi, och nu leder vi. Liksom. Jag vet inte vad som hände. Den andra saken som vi ville uppnå, det var det här med laganda. Och jag tänkte, hur ska vi få laganda på 2 veckor? Det har vi fått. Värmland har ett kanonlag. Alltså, ni är... Oavsett hur det går så har liksom, yes, yes, yes. Vi har bara räknat yes den här helgen. Och det har gått bra för oss. Vi är skitnöjda. En av våra spelare sa att vi är vinnare som bara är här. Och det tycker vi ska applådera oss allihopa. För det är vi faktiskt. Alla som är här är vinnare. Jag pratade med en i Skånes lag idag. Hur har det gått? Jag förlorade. Ja, men har du spelat på då? Ja, jag gick ett under mitt band. Ja, om man spelar ett bättre än sitt handicap och ändå förlorar, de har ett bra motstånd. Och det är ju meningen, eller hur?
Vi ska ju inte komma hit och vinna mot sådana som inte kan spela, utan här har vi spelat allt vi har kunnat efter våra bästa förmågor. Och det tycker jag är häftigt. Förutom lagandan så är det just den här glädjen att spela som lag. Är det kul att spela som lag? Det var inte övertygande, tycker jag. Stefan, nu får vi tänka om här. Jag stannar filmen. En gång till. Är det kul att spela som lag? Ja! Ska jag sluta prata så ni får prisutdelning? Ja! Vår bidrag till den här tävlingen, förutom att ställa upp med ett fantastiskt motstånd, det är den här otroliga vandringspokalen. Jag tycker att en vandringspokal ska vara stor. Och den ska synas och man ska vilja vinna den. Och det har jag förstått att alla här vill vinna den här pokalen. Och det tycker jag är härligt. Så ska det vara. Den ska ju stå på en klubb. Eller på någonstans där den syns mycket. Det landskap som vinner hoppas jag skickar runt den mellan klubbarna. Så att alla klubbar har kanske en representant här nästa år från varje landskap. Det vore ju häftigt. Så det ska synas. Ni spelare själva. Vi såklart ha ett minne själva. Är ni golftjej så får ni en golftjej. Är ni golfkille så är det golfkille. Inget konstigt med det. Namnet Mixed Sweden Junior Cup. Ja, vi tänkte såklart heta Mixed Scandinavian Cup, men det fick inte plats. Så vi nöjer oss här så länge. Det var jag tänkte säga om själva hur det kom igång och vad ni har gjort och presterat. Ni har gjort en enorm prestation i alla lagar. Det tycker jag är häftigt. Du får anskryta lite också. Eller? Vad häftigt det var att komma hit med det här laget och möta de här andra två lagen. Vi har haft jättekul och en riktig kick-off i säsongen. Mycket golf i kroppen har det blivit på er. Säsongen är igång och vi har haft kul. Ja. Tack för det. Och vi som ledare har haft jättekul också. Då ska vi väl närma oss att alla lag fick mer än 5 poäng. Man kunde som max få 24 som ni har förstått, va? Om jag har räknat rätt. 12 igår, 12 idag. Värmland fick 6 poäng. Bra kämpat! Vi har nämligen inte plats i bilen så jag sa åt dem att lägga sig lite då. Småland fick 8 poäng. Och Skåne fick 10 poäng. Då får Skåne komma fram och hämta pokalen med sin kapten. Grattis och helst spela. Grattis. Ett stort tack. Och framförallt ett stort tack till spelare och tack för en fantastisk helg. Hur gör man om man vinner pokal? Gör man inte sånt här? Motståndarna, väldigt trevligt att lära känna både
värmlänningar och smålänningar. Och kvalitet skulle vi fick båda. Tack så jättemycket.